kommer snart att vara över och då ska jag ta med dig hem till din speciella parkeringsplats som du älskar så mycket. Nästan färdig plan. Stilla nu. Bara ett knack till. Jag vågar inte titta. Redo? Sådär ja, plan. Nu är du färdig. Ha så gott som ny. Tack mycket, Micke. Kom nu, plan. Nu åker vi hem till din alldeles speciella parkeringsplats som du älskar så mycket. Hejdå, Per. Hejdå, plan. Hallå? Hej, älskade astronaut. Vadå? Du har fått motorstopp. Uppe på Plansberg? Ja. På den speciella parkeringsplatsen han älskar så mycket. Åh nej! Per! Per, vänta lite! Vad är det med dig, Micke? Du kan inte åka hem, Per! Varför inte det? För att vi har ett problem. Jaha, vad då för slags problem? Ett problem av det stora skrämmande åskmolnslaget. Oj. Ja, och det väntar på dig en plan där borta. Vilket betyder att ni måste ta den långa vägen hem som går ditåt. Tack mycket, Micke. Kom då, plan. Kom nu, hörni. Vi måste åka till Plansberg genast. Innan Per hittar rymdskepp på Plans speciella parkeringsplats som han älskar så mycket. Vänta, Sal! Vi kommer upp! Ja, det är inget fel på det rymdskepp. Du har bara slut på lite raketjuice, det är allt. Jag sticker ner och hämtar lite mer. Vad konstigt. Jag kan inte se något stort skrämmande åskmoln någonstans. Jag tror att vi ska ta åka direkt hem nu, eller hur? Jag går över till mig och hämtar ett paraply till plan.
Mäcker mycket. Varför håller du i en kanna med raketjuice? Ja, ifall vi träffar på Assar och rymdskepp och rymdskepp råkar han slut på raketjuice. Oh, jaha. Mäcker mycket. Varför håller Dan i en stor kork? Ja, ifall vi träffar på Assar och rymdskepp och rymdskepp behöver en stor kork och sätta i ett hål. Ja, jag förstår. Så, Assar, rymdskepp, fort! Då så, då täpper vi till hålet nu. Mekaniker! Assar och rymdskepp? Jag tror inte det, Per. Men man vet ju aldrig. Nej, just det. Jag ska ta paraplyt. Så, kom igen. Mekaniker, vilken färg är bäst? Röd eller grön? Ta du! Jag tar det röda paraplyplan, men jag tar med det gröna också utifrån lärt. Kom igen, rymdskepp! Åk nu! Sätt fart! 10, 9, 8, 7! Vet du, jag gillar nog det gröna paraplyt bäst. Ja, Per, det gröna är jättefint. Se till att ta med det upp till plan. Okej. Jag gillar grönt. Vet du, mekaniker, det syns att det inte rymdskepp är här. För jag tror att plan skulle vilja att rymdskepp kom hit och lekte med honom. Ja. Vilken jättebra idé, Per! Ja, visst är det. Rymdskepp! Hejdå, vill ni två leka nu? ja, titta plan, det är rymdskepp. Han vill leka lite. Vill du kanske komma upp och se plans speciella parkeringsplats? Du har inte sett den förut, va? Oj, har man sett på maten, va? Per och Plan ville att Assar och rymdskepp skulle landa på deras berg hela tiden.